Кабас колбасит соло, колбасер по пояс гол. Upp på mig tjockis! Jag låter chips! Ingen fri tjej! Nej, absolut inte! Hjälp! Åh! Pressa! Ja, vi var inte en gay fag! Nej! Jag ropar! Vad är det för nörd? Vad är han? Var de överallt? Vi... Aaaaaah! Hjälp, hjälp! Hjälp! Sömna! Nej, yes, kom här, fucking plocka upp mitt vapen! Vad gör du? Varför? Åh, det är... Kör aldrig mer med David, varför pusha? Åh, David! Hur fan såg han? Åh, de måste stoppa liv, vad är det för nördar vi möter? Hjälp, hjälp! I rush for you, my friend! Hjälp! David, hjälp! Han jagar mig! En till David, en till. Gå runt David, jag går runt. Nu har du ruschat. Det var jag, alltså sånt jag. David. Helvete! Ta självmord. Käften Robin, din jävla skillning. Där är jag. And now you're not. Förstör din unga. Okej, han, jag låter på den. Vem? Han. Han är första. Han gör så mycket. Jag vill känna till kvar. Kan du stora feta lådor med rumphålet eller? Oops. Can you just shut the fuck up for some, for like a minute at least? Just fucking die! Shut the fuck up! Don't even talk, faggot. I will fucking snap on your fat ugly ass. Shut the fuck up, drink some quicksilver, faggot. Vad gör du här? Ingen bryr sig, ungjävel. Håll käften bara. Stan och jag hör inte dig där nere, din lilla ungjävel. Stryper dig med en kedja. Dropp ihop en blick. Please. Are you fucking retarded, Starbuck? You're fucking retarded. You're fucking kidding with me, you. Are you actually fucking retarded? No money. Shut the fuck up. You're so retarded, I can't. I wanna strangle you. You want that bad? Come on, fight! Käften! Jag fucking attackerar dig. Why did you just fucking go mid? Are you dumb?
I give up.